Jag heter Per Slingman och har studerat här på Handelshögskolan. Fantastiskt kul. Idag så är jag kreativ diversarbetare, författare, föreläser, driver konsultverksamhet, sitter i styrelse. Och jag har varit här idag och pratat om hur man vinner kommunikationskriget. Alltså hur spelplanen för kommunikation förändras med digitaliseringen, att berättelser blir den starkaste formen och hur man kan agera för att bli framgångsrik i detta. Att vara personlig, att etablera en ram kring sig och att se till att fylla det med ett innehåll. Jag har också precis kommit ut med en skönlitterär debut, I maktens öga, så det har kort också pratat lite grann om. Finns att köpa i varje bokhandel. Ska vi ge ett tips till er som studenter, så skulle jag säga det är att lära, att tänka väldigt brett. Att inte bara tänka att bara för att vi läser det här, de här ämnena, så det är vi lär oss. Utan att våga tänka fritt, våga tänka öppet. Och att också våga ta plats. Idag så är ju förmågan till kommunikation, förmågan att ta fram sin personlighet väldigt avgörande. Och jag skulle säga att våga ta i, våga utmana dig själv. Lycka till!